funkar. Igång den. Står att du inte är live. Jo, nu fan. Ja, nu säger jag någon starting. Mm. Okej, okay, let's go. Hitta nu. Fint. Det står bara starting. Ja, nu tittar jag kameran också. Mm. Hej, hej. Hade inte du en grön... Green screen? Ja. Jo, men jag har inga lampor, så... Ja, det funkar inte. Jag stängde av den nu för att... Eller, det behöver jag inte göra. Du bara drar över den till andra skärmen. Ja, jag tycker att du skriver någonting till mig. Se om det funkar. Vart ska vi hoppa? Jaha, du filmar bara dig själv nu, eller? Vad sa du? Du filmar bara dig själv nu, eller? Ja, just där gjorde jag det. Var det för kamera, Logitech, eller? Ja. Var ska jag hoppa? Vi hoppar Leones. Vi tar några, typ där. Det är typ nu. Ja, G1920 har jag. Och som sagt, jag har en väldigt dålig lampa. Jag måste ha... Din skärm är sådär nu, eller? Oj, det är typ 20 sekunder delay på YouTube. Jag tror det är inställt 20 sekunder. Det är i och för sig bra när man ska köra CS. Ja, precis. Jag hoppar in i superhuset med mig, eller? Ja, det gjorde jag. Jag kunde ha tagit tak i det. Där har vi skar. Det laggar. Jag är nere på 60 fps. Ja, jag var också lågt. 75. Där, ja. Jag måste stänga av din stream då. Vad fan, kan du ta så mycket? Så. Nu är det uppe i hunden. Pallar inte din dator där? Du som har värsta din dator. Eller? Nej, det vet jag fan. Jag får dra igång på telefonen istället. Jag är ner på 70 också, men det är ju som sagt. Det tar ju lite, men... Nej, 80-90 utomhus. Var ska vi röra oss? De här små... Småkåkarna. Ja, ump vill du ha, eller har du något bättre? Oh, ump. Jag har en vektor här. Jag kan ta vektorn. Fast jag har inte hittat någon. Här ligger en tvåväst. Ja, har du där eller? Ja. Jag plockar upp... Eller kommer du med vektorn eller? Ja. Oh, här ligger en AK. Ja, men ta upp... Har du något annat vapen eller? Jag har... Vektor och AK just nu. Ja, men kom, ta upp de två så kommer du hit och så tar du min... Så jag AK. Här ligger en till, här, men här ligger en till AK. Ja, men jag har en SCAR. Jag kan köra AK. Nej, men jag kan ta... Det är lugnt. Ja, men jag vill ha AK. Jaha, du vill ha AK. Ja, men då så. Ja. Jag kör den som min sniper. Hopp, blev skjuten. Tog du skaran? Ja, jag tog,
Jag tog, nej, umpen. Jag tar skada. Aha, ska jag, ta skada den? Vart sköt han ifrån? Ja, north någonstans. Eller ja, south blir det ju. Ja. Det måste varit närheten. Tror det var... Måste ha varit från superhuset. Han måste ha varit på taket, eller hur? Vad jävla länge han var på taket då. Han kan ha varit i superhuset där, ja. Ja. På det taket. Det var han, ja. Ja, oh, här har du 556. Plocka på dig. Då har han tagit allt här. Han dog inte direkt, så att han har en polare någonstans. Han går upp på taket och kollar. Mm. Här. Oj! Oh, han är på taket! Han är på taket på jättesuper... Alltså, han är kvar där! Va? Vad gör han där uppe? Han har en... pistol också. Ser han eller? Där är han. Kom lite närmare. Han träffade mig, vad heter det, två gånger och jag höll på att dö. Kolla. Ja, jag såg det. Dock bara painkiller. Jag har inga meds. Nej, jag har bara en painkiller. Ja, jag hör han. Han är här precis bredvid mig. Ja, högst upp. Vart då? Nej, han fick mig. M16. Fuck. Ja, jag kan inte ta mig ut. Du kan ta dig in på baksidan. Kan du göra få? Ska det regna imorgon? Så då kan jag lika stänga. För den har... Så den går... Jaha, men det är den där skruvmågängen. Ja, men jag hade ju ett fyra gånger, så fan, jag är dum i huvudet. Ja, nej. Ja, stäng av det. Du är störd, för fan. Ja, jag fick ner den så jävla lågt och sen... Har du någon meds? Aha, de är kvar. Nej, jag har ingenting. Den här Skarens Iron Sight är ju sämst. Ja. Jag vet inte fan vart vi ska gå någonstans. Jag såg han där. Han kröp, gjorde han. Jag måste ju ha någon meds bara. Vad som helst. Jag går och spejar lite. Var? Ja, han är. Huset? Ja, de är i huset. På balkongen. Jag ser dem inte. Är på de bortre balkongen eller? Jag tror det var i de högra balkongerna nu. Oj, det är hjälp. Inte jag heller. Jag går ner på ett skott nu. Nej, jag vet inte var han är. Framför den, han är framför dig! Han är i ditt hus! Va? Ja, bredvid dig! Han kommer nu mot dig. Han var i ditt hus, det är bredvid... Du... Alltså, varför sköter han på dig? Helt sjukt. Åh, sista skottet fick jag ner han. Alltså, varför sköter du på dig? Du sprang på dig. Jättekonstigt. Det fattar jag inte alls. Ja, jag ska gå och fixa en lampa. Och se till när du är tillbaka.
guys in this video. I hope you liked it. I are back. Nice, nice. Dock bara en lampa. Det blir en liten lampa. Den är inte så liten heller, den är fan enorm. Jag skulle haft en från varje sida så man blir... Solbränd på båda sidor. Ja, precis. Skulle du kunna... kameran hit, tack. Nej, det blir fan värre. Men, kolla, kan du kolla på telefon hur det ser ut, eller? Skulle kunna flytta lampjäveln. Burkar. Ja, det där blev ju bättre. Fan. Jaha. Ställer lampan på en jävla laddare. Så, kanske. Jag ser ju inte bitrate. Jo, här. 1080p 60. Ja, eller hur? Vi ser om det är det bättre. Nu då? Var det bättre nu? Nu har jag en lampa i ögonen. Jag skulle haft en softbox på. Ja, nu ser det bra ut. Skriv någonting i chatten då, så se om det kommer upp i... Åh, vilken tråkigt. Åh, vilket tråkigt. Garo. Pekado. Ska vi ta dem, ja. Mm. Jag hoppar nu och kan skita den med bil. Nej, vi hinner ju fan förresten. Och vi borde kunna ta oss dit, va?
känns som det i alla fall. Skrev du något i chatten? Nej. Det, nej, jag hann inte. Det är nu man ska ta en bil och dra till Påså eller någonting. Alltså, oj, jag måste dyka. Ja, just det. Om det står en bil så gör vi väl det. Det brukar ju stå en där borta i hörnet. Är det många som flyger hit? Nej. Nej, jag ser fan inte. Oj, den som landar med taket med mig. Jaha. Jag landar här mitt ute på vägen. Jag skulle kolla efter bil, men det verkar inte komma. Åh! Fick han dig? Nej, det är för fan två persar på taket. Ja, vänta. Jag börjar skjuta på dem. Tack. Hoppa ner om du kan. Nej, en är downad. En hoppar ner här. Jag kommer mot dig. Ja, det är lugnt jag har. Här lurar han. Såg det. Oj, åtta ska upp. Tackar. Så. Jaså? Ha, suppressor till AR. Men jag hittar ingen AR. Men jag sticker för fan upp till... Och vi är innanför zon också. Fick du två kills nu? Fan, jag sköter som fan på den här jäveln. Det är gris. Arenan, det var väl ingen som hoppade dit va? Jag såg inte, jag kollade bara bakåt och såg två pers där. Ja, det var de jag såg också, för jag tyckte jag var längst fram. Vad är thumbgrippet, fan? Vänta. Tre gånger. Det kan vi ta. Nej, jag sticker upp arenan. Det brukar ju vara fin lota. Mm. Ta det lugnt bara, så. Ja då. Lyssna innan du går in om du hör några fotsteg. Mm. Jo, fotsteg. Ja. Gå därifrån då. Ta lite lägenhetshusen eller någonting. Ja. Den här nära mig, vet du. De har ju världens loot också. Mm. Jag har 30 bulor också. Jag kommer. Vad har du för? Ump. Ump 8. 9 mm ska du ha. Mm. Den är precis utanför mig, vet du. Eller innanför. Ja, du är fortfarande i arenan. Nej, jag kan inte gå därifrån. De kommer höra mig. Nej, jag är inte i. Jag står utanför precis. Tittar in. Ja, där. Fan, zoomar man in på kartan så syns det som att du är innanför. Jaha, ja, jo, det gör du fan. Sprang de med där vid öppningen, lät det som. Jag smyger hela vägen här nu. Det kommer ett plan så det är perfekta tillfället att knäppa dem typ. Ja, de är längst borta mot väst, eller? Nej, de var här och sprang nyss. Jag har inte sett några rörelser överhuvudtaget här inne nu. De är ju jättetysta. Mm. De har väl hört oss. Om du går upp så funderar jag på att skjuta här nere så att de går ner. Öppna dörren nu och gå in. Ja, här, jag ser han. Jag kan knäppa han. Ja, skjut. Se till nu, skjut. Nu. Knockad. Han är på övre plan som är knockad. Ser du han där borta?
Vad gör han? Ja. Det kan man undra. Han måste afkat eller någonting. Och Carr, och Scar. Som du sa, ja. Rätt equipad. Vad hade han? Han hade ump och Carr. Här ligger en Carr också till. Ja, ta den. Ja, men jag har två. Jaha, ja, jag har den redan. Jaha, ja, då så. Och skott, så jag är klar, jag är färdig. Ja, jag har inga 556. Jag har, du kan få lite av mig här. Du kan få hälften av det jag har. Mm. Behövde du 6 eller 8 skott? 6. Du har en hjälm här också. Och då tar jag 8 skott. Där, 556 skott, 930 burer till. Nej. AK, motherfucker. Tyst, tyst. Var det du? Mm, ah. Nu just jag stilla. Ja. Ah. Åh, en vektor. Här har de varit. Nu går vi till lägenhetshusen då. Japp. Yep. Vi får ju passa oss från Leones där. De kommer väl komma därifrån. Det var ju många som hoppade däråt. Typ. 762 behöver fan inte ha mer. Fan mängden med skit. 9 mm flashlight. Var du som? Japp, yep, jag är inne. Tog du upp en vektor eller? Nej. Jag har skar den fortfarande. Man hittar en extended här då. Jaha. Nej, jag vågade inte byta. Det ligger en AK nu då. Nej, det är lugnt. M4. Ja, du har M4. Vill du ha en M4 förresten? Nej. Jag får inte igen någon med skiten. Jag vet inte, jag gillar den inte längre. Någonting har hänt med den. Nerfad. Ja, jo, så, men det är inte så hård nerfad liksom. Det är inte så att... Nej, det är det inte. Så att den är värdelös liksom. Men jag tycker den inte beter sig. Man får bete sig lite bättre än jäveln. Bil. Ja, men de åker inte hit. Åh, han välte. De... vi går, ja, vi går dit. Ja, såg du? Ja, jag såg det. Kom vi 300 blås och bara dunk. Här är bil. Åh, herregud. Du såg också det, eller? Mm, jag tittade ut. Såg de båda två? Jag tror det, inte helt hundra. En kropp såg jag flyga iväg åt helvete. Jo, jag tror. Men var? Här, du åkte förbi. Du, ja, åkte förbi. Jag såg det. Var det bara en, eller? Det låg en kropp. Vart då? Ja, just det. Kroppen försvinner. Där ligger en kropp. En kropp. Men lådan är ju liksom där de dog. Och det är väl typ här borta. Där. Så vid Picado-skjuten. Kör den där, kör in. Ja, det är två där. Åh, jävla sex scope och grejer. Han är massor med grejer. 8 scope och level 3 väst här. Här ligger en M4 mini också. Panna finns här om du behöver. Stopp. Hade du någon red dot eller? Flashar ju det. Det är inte bra. Kickback, nästan. Level 3 backpack. Red dot där. Snacka om att bli förbannad. De hade ju bra loot ju.
Ja. Nu är vi. Det är bara lite meds jag behöver ha. Ja, men jag har. Behöver okay. du? Hur mycket har du? Här, jag droppar där. Så droppar jag två sådana. Sen två sådana så får du hälften. Undrar om de sa så här. Akta skylten. Ja, jag ser den. Bil, är det du? Det är jag. Jag skulle precis tänkt att jag skulle skjuta på den när de kom. Nästa runda där runt liksom. Bil. Med mig. Åker du vänta åt samma håll? Kompensator, vill du ha det till AR? Ja, tack. Bra. Jag har silencer så att... Suppressor? Till AR, ja. Ja. Mm. Det var typ det första jag hittade inne i... Ja, just det sa du. En till bild. East. Kommer hit. Ja. Stannar här, ja det gör han. Ska vi skjuta på honom direkt eller? Knockad. Död. Fan vad irriterade de är. Fan vad skönt att vi tog varsin också. Ett skott och gång, död. Jaha, då tar vi den här looten också. Jag sprang rakt mot mig, det var bara sikta på honom. Ja, den här också. Dum fan. Det är en bit att åka till nästa, men det är lugnt. Vi har ju... Vi har några bilar att välja mellan. Vart dog min någonstans då? Här. Jag dog bara lite bit för råd. Han hade first aid också. Lite painkillers och energy, det tar jag. Cheekband kan jag ta. Här med kompensator. Så, ja jag är alla nöjd. Jag kör M4, men jag kör fan Scarin istället nu alltså. Alltså jag har jättemycket bra grejer typ. Vad hade han? Ja, jag är jättenöjd. Hade han något annat? Hade han silencer och sniper eller? Nej. Nej. Flashside har han nu. Tog du upp... Ja, men det har jag redan. Har han SKS, men jag kör nog med... Den funkar inte. 8 scope lägger jag här för den. Varför tog jag upp den? Jag vet inte, jag har 6 och 4 så det räcker för mig. Flashside har du till DMR här. SR. Ja, det har jag. Jaha. Jag är fullkvippad nu så. Ja, men jag behöver inte ha så mycket mer. Ska vi då? Jag vet inte, ska vi ta en strategisk plats eller ska vi... Ja. Problem. Ja, precis. Oh, jävlar. Vad sa du? Problemet är... Ja, men... Jag tänkte strategiskt. Oh. Blev vi beskjutna eller? Ja. Bakifrån. Jaha. Ja, jag har ljudet av sig. Kan vi ta det? Ja, men, ja, då kan du stanna. Då måste ju de vara vid berget någonstans. Ja, de sköt rakt bakom oss. Där, jag ser dem. 165. Där. Till vänster också. Där. Missa. Nej, jag missade. Träff. Någon dog utanför play. Ja, ah, det var inte han. Nej, jag träffade den ena. Vart är den andra? Jag vet inte vart han kubba. Ja, det är en bakom trädet där också ju. Ja, är han kvar där eller? Nej. Nej, jo, det var han. Jo, fan. Träff. Samtidigt han. Oh. Det kan jag, ja bra. Hans polare, jag ser han. Missade han precis. Vart är hans polare då? Jag träffade han i huvudet. Ja, ah, där! Okej, okay, han var på sidan. Ja, han är ju kört nu. Ja. Så. Han måste ju till sin polare också så att... Nej, han kommer att dö. Han springer.
Man vill ju ha killen. Mm. Ja, jag kör. Okej. Okay. Jag måste ta en energy. Så. Nej, upp här blir skitbra. Bilen mår inte så jävla bra. Nej. Sköt på den. Oj, här har vi en. Ska vi då? Bara rakt fram här. Ja. Bara lämna bilen här. Och smäller. Ser du dem eller? Bara koll vänster om oss också. Han måste den här bilen brumma. Han har inte stannat än. Det är sådär långt igen. Ja, ja, men vi tar bilen. Aha. Den här låter ju så jävla. Vi har ju folk precis framför oss nämligen. Okej, ja, då måste vi springa typ hela tiden. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 800 meter. Så det smäller här precis bredvid oss, vet du. Tycker man dör så jävla lätt i bilen. Ja, det är sant. Det är en sån jävla sitting duck om man åker förbi någon. Då ska du stanna och hoppa ut. De har redan 300 bulor på sig. Japp. De sitter här uppe på bergen någonstans. Lite försiktig här uppe, kolla. Springer du på, du är lite bakom, jag kan sikta, kolla. Ja, men bakom oss, fan. Vet du, hoppar ju rätt långt. Det är om folk har tagit sig till pose. Oh, jag blir träffad som fan. Bakifrån. Nej, han fick det. Aj. Vad har han? Oj, jävlar. Ja, och så bakifrån också. Aha, också. Ja, de måste ha varit precis bakom oss. Fick han det? Man ska kolla. Ja, han fick mig bakifrån. Ja, ah, okej. Okay. Upp och på där du ska uppa. Ja, de var precis bakom oss. Jaha. Sjukt. Vad sjukt. Skrev du något i min kanal då? Nej, kan ju inte skriva på YouTube. Jo. Jaha, där. Top shot. Är det du som är center? Så, jag ska bara pissa.
Du såg vad jag länkade, eller? Mm. Länka? Nej. Eller vad jag visade hur du skulle hoppa. Ja. Jag hoppar nu. Håller du koll neråt, eller? Tittar efter bil. Bugge, va? Ja. Precis. Det är nog inte ett monster. Den buggen är nedanför bakom oss också, såg jag. Jaha, där var det. Okej. Okay. Ja, det var... Ah, titta, jag har en monster. Har du? Ja, då så. Mysterious car. Fan, var den... Jag spanade långt efter. Like a glove. Nej. Jag kommer inte över staketet så jag studsar tillbaka. Ja. Jag tänkte se om jag kunde försöka på... Åh oh, jävlar, nej! Vad hastigheten att det var ett gupp innan. Ja, det gjorde jag också. Fan. Nej, nu ramlade jag ner. Jävla skit. Jävla skit. Fy fan. Här lägger en skar som du gillar. Ja, jag vet inte om jag gillar den, men den... Den var... Jag tycker den var bättre än... M4. Här ligger också en skar. Eller var kanske den du... Nej. Nej, det var inte. Drog den till där. Men det är lugnt. Det finns plats. Nej, missa hoppet. Nej, igen? Vad fan? Jag kollar här borta. Jag spelade med lite randoms förut. Jag hörde det. Hörde? Du pratade med dem. Ja, just det. Helt sjukt. Vi fick 3 drops precis över oss. Nej. Jag fick AVM, en annan fick en AUG och sen en tredje var M24. Ja, tråkig loot också. Full level 3 också dessutom. Ja, alla förutom en hade level 3. Fast vi vann ju inte matchen för lunch. Nej. Skojsigt då. Nej, M4 har jag hittat, det är allt. Inga attachments sikten. Level 2 kit det är dock. Ja, det är jag också. Första, red dot. Standard. Booster. Alltså de har ju någon bugg med sin red dot när man ska ändra sikten, för nu lyser mitt sikte jättestarkt.
Alltså. Oavsett om jag ändrar den. Jag hittar en M4 också, tror jag, den så länge. Du har inte varit något av lägenhetshuset då? Nej. Nej, jag tog högersidan av vägen på en gång. Ah, okej. Okay. Jag gick in i ena ladan, sen sprang jag. Ja. Mycket level 2 grejer att hitta. Mm. Nu är vi bara 2 personer. Är vi 4 lotar här, då är det ju massor med annat skit. Level 1 grejer. Ja, om ens det. Oh, vad är det? Halleluja. Var är du? Ja. Jag backar 30 meter, orkar inte gå. Så. Väldigt jobbigt att gå. Onödigt, men finns en bil. Precis. Think outside the box. Mm. Men inga sikten eller någonting. Ja, jag har ett 3 gånger så 2 gånger. Men det är det jag har typ. Nej, vart de i 3 gånger så har tagit upp det som jag plockat upp. Och nu kom det fram. Buggar ibland gör det. Behöver du 556? Nej, inte direkt. Ja, 400 måste fan släppa ut. Får inte plats. Ja, nej, jag skulle kunna ta, men det är inte någon... Jag har så jag klarar mig, om man säger så. Jag hittar säkert mer här också. Men det är de enda vapnen av lite grövre maskin jag hittat där, de här 2. Jag hittade en M4, jag hittade jättemycket shotguns och skit. Ja, jag hittade en SCAR och en M4 har jag gjort. Det är den här. Jag har inte hittat någon SR. Den nya verkar ju vara helt utrotad. Oj. Ja. Ja, det är rakt över oss. Du borde se det nu. Nej. Nej? Jag sa ju det. Mm. Okej. Okay. Jag vet inte vart du har lootat riktigt. Jag har bara kommit hit. Jag har inte varit där du är. Nej, jag hittar 556 här. AK. Nej, vi får nog nästan börja dra oss. Det är ingen då. Kommer den snart. Ja, han är jättenära. Jag vet inte om vi hittar en SR istället för. Vi hade inte så långt att gå, va? Nej. Vad fan hade du då? Här hittar en till SCAR. Mycket SCAR så på. Hade du bil? Ja, du kan ju duta, jag springer till min... Wallburnare. Burn, motherfucker, burn.
jag va? Till M4. Vart jag bara dö? Helt fyra gånger sikte. Jag får ta en trea. Nej, det är lugnt. Eller jo, det kan jag ta. Förresten. Det är ingen stekpanna också. Jaha. Har du varit här? Ja, ja, de där tre har jag varit i. Ska vi se vart du hamnar nu då? Är det? Aha. Jag tar det. Fyra skott. Inte plats. Jag får ta upp min. Gör en wheelie med min bugg. Oj. Behöver du en kompensator till? Nej fan, den kan jag ha där. Jag hittar en mini, bra. SR? Nej. Tyvärr inte. Oj jävlar vad det blåser. Måste stänga den. Eller fönster. Kompensator har jag till. Ja, jag hittar en treväska. Skulle dock vilja hitta ett 6-scope istället för tre stycken 3-scopes. Det är du som kommer med monster. Måste tanka. Alltså. Var det inne och lootade grejer eller? Om jag var och lootade, nej. Smattrade typ där borta så du vet det. Åh! Oj, vart är det fel? Smattrar det här inne eller? Någonstans här. Nej, heter det smattrar. Nej, det är ingen folk här. Det är ingen level 3 väska här. Nej, verkligen inte. Kom in och plocka den om du inte har någon. Plocka den nu. Men jag har. Jaha.
Oj, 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 oj. Kommer, kommer. Jag ligger en mini om du vill ha. Ja, jag plockade upp den då. Nej, förut. Ja, du gjorde det också. Jag har ingen grip till min. Ja, jag bara hittade en. Ja. Du, jag slänger min mini. Hittar du en kar då? Nej. Det är ett dropp där nere. Var det där det small på då? Jag behöver dock ha lite bort då. Du, eller vad då? Aha, SLR-en. Men behöver du... Låg här inne. Men vänta, då kanske du vill ha en... En vad? En sån... Nej, men en sån här. En sån. Det har jag. Du har en sån. Ja, jag plockade upp redan ifall jag skulle hitta en sån här jävel. Då behöver vi lite med AK-skott. Så tittar vi några AK-skott. Ja, men det låg ju AK-skott här inne. Höger, här. Ja, jag plockade inte upp alla. Ja, jag har inte så mycket då. Den där slösar man ju bort på. Alltid. Vart var droppen någonstans? Jaha, du vet. Jag trodde du hade hittat en dropp med AVP. Jaha, nej. Det är ju fan lika bra. Sån tur. Välkommen in. Den låg ju i huset. Det är typ där man... Här var dropp. Det är där man aldrig tittar typ. Ja. Vad tittar jag, vad är det här för någonting? En shotgun? Nej, det vill jag inte ha. Och så bara, nej, det där ser ut som en SK-12. Ja, de är så jävla lika. Vill du ha en kompensator? Det har jag också. Jag är fullkittad. Ja, det är jag. Videoskop hade du, va? Ja, oh, yes. Nu, fordon. Kom hitåt, stanna där uppe. Du går upp, eller? Nej. Jag går upp i uthuset här. Se om jag hör något. Jag vet inte vart han stannade riktigt. Typ i dig ju. Typ. Där. Han kommer nu. Ja. Jag träffade Planke två gånger när jag sköt på honom, men han dog inte direkt. Nej. Ja, hans polare är där uppe på. Avsatsen. Var? Någonstans. Nummer. Han är vid palmen 310. Palmen längst upp. Jag bandagerar mig lite. Alltså uppe vid huset? Ja, till höger. Nej, då är han inte där längre. Han är här! Rakt framför mig. Jättenära. Snyggt. Åh, det var min hjälm åt helvete. Hoppas att du har en till. Dra med direkt för zonen är på gång. Och sen har han en hela grippen. Oj, han har två medkits, har han adrenalin syringe och grejer. Här är en helt ny hjälm, oanvänd. Var dog den andra? Den lotar vi inte, va? Den ligger här alltså. Nej. Eller här uppe, eller vart? Ja, jag är lite där uppe. Han har också ett medkit till. Ja, ja, ta upp den du. Det var inga grip, de heller.
kompensator på istället. Inga grip. Jag får inte upp medkitet alltså. Vilka jag tar. Så nu är två. Det är inte så långt att gå va? Nej, vi måste neråt. Och så. Väldigt bra. Det är ganska bra loot ändå faktiskt. Båda hade kar och grejer. Va? Hade de kar? Ja. Du såg inte det. Satan. Ja men du hinner. Spring upp. Spring upp. Båda två hade ju det. Jag kollar aldrig. Jag kollar bara grip och sånt. Men jag kör med det här. Kan inte köra M4 och kar varenda jävla grej. Nej. Jag springer folk på berget där. Ligger. 125 vid det andra berget där. Det smal ju här vid oss också, han är downad nämligen. Där uppe, ja. Han blir skjuten på, han är död nu. Han springer på. Med här till vänster silen. Nej, skjuten. Kanske skulle ha tagit karren ändå. Ser du något? Nej. Han är kvar där uppe. Han får besök. Ja, nu skjuter de ifrån stan också. Jag går in. På dig är det? Nej. Nej. Men där de skjuter från där uppe. De står ju där. 170, ja. Ska jag låta dem vara eller? Nu blir de ju beskjutna. Bakifrån. Ja, han fick båda. Centrix. Han fick båda. Bra jobbat då. Vart skjuter du? Är upp mot handen där snubben, ensam av vargen. Han är kvar där uppe. Undrar, är han innanför zon? Nej, är han där. Åh, nära. Åh, jävlar! 1, 2, 3, 4, 5. Fem lådor ligger här. Här, bakom dig, bakom dig. Granat vid mig, granat vid mig. Ja, jag såg han är 2-5. Fick han i huvudet. Vart är han? Död. Han hade silencer. Vart låg han? Vart var han? Vart var han? Vid bilen. Aj! Var? Ja, jag vet inte. Rakt fram, 2-10. Stora byggnaden tror jag. Där någonstans. Kan vara. Inte helt hundra. 2-10? Vid mig alltså typ? Nej. 190. Aha. Någonstans. Han berget där också. Vart var du när han sköt på det? Jag var och lotade första snubben. Inne i? Jag tycker vi går höger alltså. Oj, det är mitt ute på ängen. Ja, ska vi gå? Jag har koll på den där jävla uppe. Men... Du fick silencen eller? Ja, jag tog silencen. Det var den där plocka typ. Jag ska boosta upp mig fullt här. Han springer där uppe nu. Vi ser om man kan försöka pricka. Han sprang tillbaka direkt. Nej, det gjorde han inte. Han är bakom trädet för mig, jag ser den inte. Bil. Moppe. Bakom oss. Har han AK-skott? Ta dem. Ja, han har jättemycket. Ta ett litet gäng, för jag såg att jag hade inte så jävla mycket kvar. Hopp! Jag beträffade någon. Eller han, den där jäveln där uppe. Vi måste dra.
Jag vet, men han har sett oss nu. Jag vet inte vart han är någonstans nu. Är du? Där. Nej. Det var han som träffade mig förut. Hur fan kan han träffa mig igenom? Spring Vera, ta 10 sekunder kvar. Helvete, det är folk mitt på ängen. Ja, inte bra. Den ena har fan ingen gömt, tror jag. Var är han? Ja, jag blev skjuten från berget. Så jävla typiskt. Det bara löpa ju. Ja, vi är ju döda. Ja, det är för långt från zon tyvärr. Jävla skit. Rakt framför 130, två pers. Jävla skit. Där, vi är under taket så att säga. Här? Ja, du måste ta med. Ja, oh, jävlar. Ja, ah, det gör så fort. Det var ju riktigt. Jävla skitzoner. Ja, vad fan. Jävlar. Mitt ute i kuken då. Jag måste hämta mer snus. Vad hoppar vi då? Är du trött på det här? Ja. Ja, då. Det blir skitbra. Vad var det folk som kom ut mycket längre här oss? Jag landar inte optimalt. Inte jag heller. Hoppas det finns ett vapen här inne. Nej, det gjorde det inte. Kuken. Det är ett vapen. Ja. Det har inte jag gjort, att hitta en nade. Jag har en stekpanna.
Jag jagade en stekpanna, vänder jag. Vänder. Han sprang iväg, han var rädd. Han är inte stor. Vänta, det är en här inne. Ja. Det är två med så här också. Fick han? Nej. Såg han. Här, kolla här, skar. Ja, det ska jag faktiskt. Här ligger 556 så mycket som helst. Dupp allting. M4? Patrik. Ska jag stänga den? Nej, jag glömmer den inte. Car? Ja, jag är helt hundra på det. Är du längre? Ah, två stycken. G-master. Har du inga meds eller kommer något? Kommer den? Jag jo då. Det kommer den. Gå ifrån. Nej, lugn där. Här, ta. Jag har ingen väska. Jag har inte en väska. Vart fan? Är det en M4? Om du vill ha det. Ja, jag har en M4. Jaha, okej. Okay. Det är lugnt. Där någonting vettigt eller? Ja, här ligger en trea. Tre okay. Skop. Ja, jag har åtta. Slänger ut alla jag mina. Jag behöver ha en väst. Där tar hans trasiga. Jag har dock ingen meds nu, men du fick mitt, men... Ja, det ska vi ordna. Nej! Vad är det? Det kraschade. Jo, det. Ja, men det är lätt. Det är lätt. Två skap. Oj, du har inte kraschat på jättelänge. Men jag har inte aldrig fått en krasch, typ. Två skap här på mig. Fyr skap här. Jag plockar upp det så inte kommer någon jävel att ta fyr skapet. Mm. Vad är det här? Kompensator, den ska vi fan ha. Och red dot, oh, med. Bra. Jag tror det var han med stekpannan som jag fattade. Jag vet inte var! Jag blev skjuten med VSS, med auto. Han dödade mig direkt typ. Jag har ingen aning om vart den är. Ah, nej, mitten. Ja, jag ser den. Ja, skjut på han, fort. Ja, och så bakifrån. Eller nej, det nej, var... Nej, de är där. Shit, det går inte. Jag har ju ingen sikte till den här. Ja, jag har den nu. Kommer hit, men... Vad ska du ha för sikte? Red dot. Fyra scope ligger här på mig. Han är i mitten nu. Kom, kryp in då. Nej, jag kan inte. Han kommer skjuta mig. Han skjuter mig nu. Ja. Men vad fan? Jag sa att han var i mitten. Jag ska bara ta han. Han är till höger. Det är han med VSS. Ja, då var han döda med VSS. Jag har meds. Men det kan du inte ta, tror jag inte du dör. Det. Alltså, han träffade som fan med den jävla VSS alltså. Jag har sikten och allting ligger. Undrar om du kan loota igen. Ja. Nej. Vadå? Du har bara åtta. Jo, sikten ligger bak. Backa lite. Backa. Där. Eller hur? Låg det inte det? Var den här jäveln? Jag fattar inte att jag kunde få mig så lätt med VSS:en. På långt håll. Med auto.
puff, så dog jag direkt. Jag hann inte ens... Jag var liksom 2 meter från dörren när jag dog. Eller jag sprungit och lotat andra hus eller någonting. Funnit inte upp min kar med. Nej, det är ingen idé att jag spelar. Bara ta död på den här, ja. Gått sönder biljävelns däck. Precis när man lägger sig ner också. Han där? Såg jag inte. Ja, jag går ut. Jaha. Nej, inte quit game för fan. Nej, det är för fan tycker jag jämt på. Server are too busy. Så. Ska vi köra... Oj, ja, skitsamma. Har du tänkt att vi ska köra andra mappen, eller? Ja. Ja. Jag kör den här. Skit. Flight path. Ja, fucking riktigt dåligt. Ska vi ha fight eller? Ja, vi kan ju fan hoppa här, det är ju inte så jävla ofta vi hoppar här. Det var länge sedan då. Hoppa direkt alltså. Ja, vi kanske ska framåt en bit. Ta den vänstra då. Folk eller? En, två, tre. Ingen som är på väg åt vårt håll dock. Nej, då landar jag på samma. Jo, nej. Jo, det är 2. Helvete. Nej, jag missade taket. Jag landade inte taket. Jag landade taket. Ja, bra. För det låg bra grejer där. Såg jag. Inga vapen än så länge. Ja, jag hoppar ner. Det finns väst... Ja, här är SKS. Det där var inte nära. Nej, de är ju andra. Vart är han? Där. Ja, SKS utan sikte. Ja. Jag ser dem. Springer runt. En utanför en blå container.
Ja, det är två baksidan där. Spräng runt. Nej, jag måste ha ett sikte. Det går inte. Han är kvar där. Träffan. Jag hoppar upp och hittar något sikta med. För jag SKS:en är så liten på långt håll. Ja, nu drog han. De är kvar där inne i. Är de? Ja. I alla fall en. Det finns sköld och grejer, eller väst här nere. Här inne. Har du lootat igenom här eller? Ja. Nej. De är nere i vattnet. Här kommer en är jättenära här. Knockan. Två springer nere vid vattnet, bryn, ser du? Kommer nade mot dig nu. Hopp, hon skjuter mot mig. Jag har ju ingen sikte alltså. Nej, det är tomt på sikte. Men det finns... Tog du västen eller? Fan, hade du väst eller? Jag hade en tvåa. Fick du död på han som du knockade eller? Nej. Hans polare är här borta. Jag skulle inte gå dit och ta han. Hans polare slängde nöjd på mig ju. Där, ser jag. Springer runt i huset här och håller på. Jag vet inte vad de letar efter riktigt. Dra uppmärksamhet till sig, typ. Ja. Är de i superhuset eller? Ja, de är där. De är två. Jag ser han ju inte, han gömmer sig. Fan. Oh shit, jättenära mig. Ja, den här jäveln har ju vapen, den ena utav de här två. Fan, jag har ingen hjälm. Jo, där. Och han sitter och gömmer sig inne i superhuset här. Jag vet inte om jag ska låta fanskapet vara, eller? Ja, om de håller på sådär. Han kommer ju bara sitta i huset och vänta tills jag går nära, så har han shotgun, vet du. Ja, kom hit, det är jättemycket fight här. Ja. Värst att de här bögarna kommer få tag på. Något vapen sen kommer att ta oss i ryggen och jävlar. Och hitta ett sikte. Åh, ett åttaskopp. Ja, det är världens fight här nere. Scope, hittar jag nu. Bra. Ja, jag hör det, men... Tommy gunner, jag kan fan inte skjuta med den igen. Vart är det fight? Vid dig, eller? 105-110. Jag har ju som sagt bara SKS. Ja, men kom hit, här finns det. Ja, kör på. M16. Jag drog honom, va? Är det mot dig, eller? Är det du som sköt? Ja. Knocka den rakt fram. Var? Vilket hus? Där. Orange. Hitta en ump här. Här inne, i det här huset. Där.
fan träffar han inte. Jävla treskopet, så är inte ett skit med det jävla. Nej, det är sämst värdelöst. SKS, panna. Tre sidor ser fan inte ett skit med det. Mattias Stenberg, ja. Döden. Eller med Dota. Jag hade burst skar därför. Skar någon klocka du. Hade han 9 mm så. Jag tror det, men det ligger en skar där. Det ligger en kar här. Ja, jag har redan en kar. En kar? Oj, vi ska långt också. Tre scope har du där. Det ligger en SS här också. Vill jag inte ha tre scope. Annan tar. Är långt? Ska vi långt till helvete eller? Det ligger en bugg här borta, ska jag hämta den. Ja. Se på det Linus, jag antar att du är Mattias son. Det är väl sönderrotat han. Nej, en suppressor till SMG, det är alltid bra. Vi har ju dem där på bakom oss, men jag tror de... Jag tror de tog motorcykeln och drog. Du sköt dem mot mig, var det du eller? Nej. Tyckte jag hörde ett silent skott. Vi hade ju ett par som gick dit typ. Ganska bra, vad behöver du? Lite skott. 556. Nej, 762. Eller 9. Ja, men han hade ju en M4 där nere och en SCAR. Ja, men M4. Vad fan, det gick inte långt åt det. Det är jävla fint. My ass generalis. Hej då! Oh, jävlar, oh jävlar. Över 400. Bara plocka på när man dör någon jävel. Oj, en sten. Oj, du! Va? Var fan hamnar jag? Jag ser vatten. Du är i bilen, du har huvudet i... Jag ser din röv bara. Hoppa ur bara. Eller kontroll 1. Ja, vad fan. Det här är allt jag ser. Åh, lol. Liksom hamnade under marken. Mm, jag såg ditt huvud var ju under. Det är jätteroligt, konstigt ut. Jag kollar på planet efter dropp. Där, vi går mot det. Här kör vi, den rakaste vägen. Ja, rakt upp här bara. Akta stenen bara. Jag
Ja, precis. Träd. Träd till. De hade inte så mycket ping just de där snubbarna. Fan, jag börjar göra ont på riktigt här. Var det droppet då? Ja, det är höger. Ser du det? Nej, ännu mer höger tror jag. Har du åkt på den här vägen så får vi jag hålla lite utkik. Vi måste ju åka så långt upp då. Vi ska här då någonstans. Var fan tog du vägen? Vänta, jag ska gå upp och kika här. Kika lite. Det bara försvann. Ja, jag tror fan det bara är 95 någonstans. Jag blir inte sjuk. Åh, vad trevligt åker fan. Baka då. Vi åker över det här berget och tömna här på den här sidan. Det känns inte. Mm. Jag har ingen aning om vart det tog vägen. Jag åkte ju rakt mot det. Är du något eller? Nej, jag går till ladorna ja. Här är det ju. Det ryker ju inte ja, om det. Fan, då var det ju rätt ute. Ja, precis. Vid ladan. Men det ryker ju inte om det. De slutar med det. Och M24 och Gilly. Oj, oj, oj. Det är bara att ta. Men vill du ha SKS eller? Nej, jag kör med karln. Dock har ingen sikte. Ja, det kommer en bil. Jag skulle behöva en... vad fan heter det? Grepp. Jag har ingen grepp. Nej, jag har inte heller något. Här. Angle. Ja, det är bättre. Ser du dem eller? Nej, de åkte vidare norrut. Aha. Eller, ja, norrut ja. Var det M4 eller? Ja, så jag skulle behöva stock jag och en precis. Grepp. Stock också. Ja, men greppet vill nog jag ha. Ja. Oj. Här har du. Stopp. Grepp. Extended quick draw, vill du ha det? Det har jag. Ja. Ja, du ska ju equippa din M24 så mycket det går. Ja, jag har bara extended mag. Men du... Tre gånger scope. Chicpad. Ja, det har jag ingen. Ja, men du kan ta min. Ja, men det fanns inga fler här inne. Ja, jo, jag hittade en till här. Ja, här hittade en kompensator. Du hade missat. Det är lite 9 mm. En kompensator då. Jag tror de åkte mot Cruz. Här är en skar. Ska jag ta den istället för min umpen? Ja, tycker jag. Här har du cheekpadden. Då slängde jag ut mitt jävla extended någonstans också. Nej. Jag får... här någonstans. Jag skiter i den. Jag kör med umpen. Den får duga. Jag har en silence ump här. Här är bullet loop som du vill ha. Här har du en kompensator DMR. Det har jag.
Jaha, vart är folket nu då? Jag vet inte, men jag har en... Vilken gillesuit har jag utav dem? Det tänkte jag inte ens på. Du har en ljusa. Den bra alltså? Ja, den bra. Dock så måste jag ha ett sikte. Tre gånger sig sådär alltså. Ja, men här, ge mig den. Får du ta den här då? Har du åtta? Vilken gris. Mm. Var fan hittar du den? På han jag döda. Jaha. Alltså, yes. Vad fan har vi zonen då? Vi är mitt i zonen för fan. Jag har inte dödat någon, nej. Nej, men du downar ju folk. Gjorde jag? Fick du... Nej, du fick inte död på den där jäveln som du downade. Nej. Han sprang runt, den andra höll på att böga sig, så jag sprang därifrån. Har de tagit bort smoken på droppsen då? Nej, men den smokar en stund. En kortare stund nu då? Ja, det måste det ju vara. Stängda dörrar där nere. Jag har inte hört ett enda jävla skott typ ju. Jag har 65-56 om du vill ha. Ja, det är lugnt, jag har över 300. Aha. Det räcker. Jag har inte så mycket boost, det är bara 3 boost. Jag med. Hittar du något här inne? Det är roligt. Inte mycket här. Vad har du lootat för något då? Ytterhusen. Nu är jag i innerhus. Aha. Stora huset. Men... Stekpanna. Mer än 9 mm, det är bra. Har du extended till din... Ja. Ump? Ja, jag tror det var extended. Ja. Nu får vi två dropp till. Kolla nu. Kolla nu. 3, 2, 1. Dropp. Jävla bastard, lyssna på. Har han redan droppat det? Nej, där. Nu droppar. Jag lovar, det var mitt på någon jävel. Vi måste ju nästan vänta in cirkeln lite, annars kommer vi bli rövknullar. Eller ska vi ta position? Vi kan ju gå upp på kyrkan här. Hör jag en bil eller? Moppe, bakom oss. Tyckte jag hörde någonting. De åker mot droppet. Jag bara låter han åka dit. Han kommer dö. De kör omkull. Ja, de krockar nu. Fan. Det var en. Han är själv ju. Synd att han inte får av. Kyrkan. Oh. Nej. Ännu längre ner. Det var DMR va? Eller SRM? Men det... Det lät som en upp, då skjuter de på oss. Ja, de sett oss. Vart är han? Jag vet inte. Han träffar mitt på mig. Ja, ah, jävlar. Silent, tänker jag va? Bakom oss. Kom med bakom oss. 2 stycken här. Oh, jävlar. Den till, den tredje också. Jag träffade yes. Två gånger! SLR. Hörru. M24, vad har hänt med den?
Jag träffade i två gånger i bröstet. Usch. Alltså, jag säger de dör ju inte. Det var ju två teams bakom oss bara. Aha. Jag såg ju bara två. Men det här ska jag fan se. Första skottet, ingen liv, halva liv, mindre än halva livet. Andra skottet, det tog typ en millimeter. Ja, men det är bra, för jag blev downad av han på en gång. Men, och den andra laget. Jättekonstigt ju. M24. Fan? Tvärdör man inte av den jäveln. Jag blev jämnt träffad one shot av det. Även fast inte headshot. Nu ska bli en monster time. Måste fan ändra storleken på chatten. Den kändes väldigt, väldigt liten, eller hur? Det verkar vara rätt schysst kvalitet på YouTube-streamen i alla fall. Ja. Bättre än Twitch. Ja, ah, två sekunder. Vi hoppar på en... Nej! Ja, den momsen kan jag inte öppna på ett tag. Alltså, vi hoppar på en gång eller? Ja. Vart ska vi då? Bakom. Vi är inte ensamma. Hur fan kunde de hoppa så mycket tidigare än oss? Jag hoppade inte direkt i början. Jag hoppade så fort jag kunde. Jävla monsterjävel. Jag råkar nudda när jag skulle sätta mig ner. Fucking out, man. Jag dyker om han nu. Så jag borde kunna landa. Knäppan. Ja, jag dök om dem. De landar lite mer... Norr om stan, typ. Ja, det är tre persar jag kan se. Ja, så tyckte jag så fyra. Ja, två teams. Jag tar den närmsta här, så tar du den andra då, så får vi ragea. De landar på superhuset där borta. Ja, okej. Okay. En shotgun. Det är inte bra för två pers. Nej, verkligen inte. Vad fan? Är det en bock? Ja. Bara för det så är det sämst loot här. Är det? Ja, jag bara hittar shotgun. Jag har dubbla shotguns. Ja. Tommy gun här. Kom och hämta det. Finns skott. Ja, jag har en AK här. Har du? Ja. De är jättenära här. De är på väg upp. Hos mig eller på en dig? Helvete. Vart är de? Precis framför mig. Snyggt. Level 3. Jag trodde de. Han ingen hjälm. Han hade ju upp för fan. Jag trodde de jävlarna. Han måste hila lite. Jag med, men jag har bara en energy drink. Sex scope fick jag, men det hade jag innan. Då har vi ett team kvar då. Mm. Jag får plocka upp lite shotgun shells. Hittar du något vettigt eller? Ja, med.
Hittar du en vektor då säger du till. Då tar vi den. Fan, prova att köra med. Då tar jag upp lite skott då. Ja, jag hittar en AK här. Så jag byter ut shotgunen nu. AK får gå som. Ja, jag hittar mer skott. Jag hittar ett 3-scope också. Extended quick där också. Till dig. Ja. Ja, till, eller till vektorn om du hittar den. Ja. Bra. Very nice. Trevligt. Det var länge sedan. Ja. Om tre väst? Nej, det var inte alls, om två väst. Sa du? Såg ut som en tre väst. Det var lite roligt. Båda fick. Ja, jag har inte sett någon i alla fall. Jag spejar lite. Ja, jag bara tog klotar. De är ju här någonstans. Tror de kan vara typ... Ja, de är ju andra, på andra sidan gatan, tror jag. Ja, jag tror det också. M16. Du vill ha 556, antar jag. Japp. Plockar det. Det är väl två krukor, tackar. Är du den jag springer till? Nej. Nej, det är du inte. Men öppna dörren då. Det är jobbigt att gå på de där jävlarna, för vi vet ju inte riktigt vart de är. De har säkert mer koll på oss. Ja, precis. Men vad fan, hittar ingen vektor för? De sitter säkert här någonstans och bara väntar på oss. Mm. Stekpanna här om du vill ha. Extended Mega AR, vill du ha det? Vänta nu. Ja, det har jag inte. Här är en skar. Jag plockar den så skiter jag i. 9 mm där. Oh, nice. Vad vill du ha? Vill du ha angled foregrip, vertical foregrip? Vertical. Mm. Har du sett någon på andra sidan eller? Nej. Det kan ha varit till. Men god dag. Tjena Hårding. Tjena. Du kan gå går in det bra eller? Ja, nej. Sådär. Bättre än igår? Ja. Det gör det. Jo, men du har fan spelat bra. Men det är bara lite synd här. Ligger den level 2 väst. Level 2 hjälp. Du kan gå in på YouTube. Ja, tyst, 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 tyst. Ja, de är här. Rakt framför mig. I huset rakt framför mig. Japp, okej. Okay. Du kan smyga, så det är lugnt. Det bruna? Nej. Smyger du, eller? Nej. Nej. Nu gör jag. Ja, men jag var lång... Jag är långt bort. Nu, smyga. Plockar han. Hello, motherfuckers! Dödde du båda? Ja, det gjorde du. Ja. Åh, jävlar, massa sexscope och grejer här också. Fan vad grejer de hade. Level 3 backpack har det här. Car. Tackar. Ja, fick jag min extender där. Ja. Du kan ju hoppa in, ja, på YouTube som sagt om du vill. Streamar du där? Ja. Mhm. Vad heter du där? Argsint? Nej, William. Högstedt. Massa energy drink där jag inte får upp. M4, ska jag ta M4? Du skulle ha stock till M4, va? Mm, det kan jag ta. Om det finns över, ska du ha din... Vektor eller? Du hittar inte någon. Jag har inte hittat någon än. Jag tog upp
Här har du, jag släpper den här så det blir... Här släpper jag dem där. Oj, 30 bandage behöver jag. Där har du. Ja, men jag hittade en faktiskt. En vad? Den där röda greppet. Ja, det har jag också. Stand quick då, det får inte upp fan för mycket. Nej, jag får skita i vektorn helt enkelt. Så enkelt är det. Där. Hittar du? Vi måste dra. Nej, vi har inte så långt att åka. De har ju typ rensat hela östra sidan, så det är väl lika... Men fan, jag fick inte med mig... Energy drinksen, fick du dem? Nej, jag fick inte med mig 556. Korkat. Tog du alla energy drinks som slog här, eller? Ja, det gjorde jag. Alla 7, eller vad var det? Ja. Ja, men då håller du dem, då kan jag ta bandagen sen. Ja. Moppe här. Men behöver du energy nu, eller? Nej, men jag har. Jag har 12 boost just ja, nu. Ja, jag har 5. Men jag kan inte ta det nu. Ja, vänta, jag tar också. Stänger av ljudet. Jag ska se om det går att öppna min monster som har fått en bula i sig. För att han ramlar ner. Det gick ju bra som helst. Hittar jag en bil så tar vi den då. Mm. För det här med moppe, det vet jag fan. Det är inte din grej riktigt. Nej. Så svårt, jag vet hur man styr. Det är ju mellanslag och kontroll. Ja, läppkontroll. Ja, men. Titta. Ah, kan något liv i ekel så? Bara följ med ner. Nu knäppte du monstern på YouTube. Jaha, ja, det är 20 sekunders fördröjningar. Vad vit monster, det räcker jag också faktiskt. Mm. De är goda. Ja, oh, okej. Okay. Ja, oh, fy fan vad goda de är. Men ni får inte ont i tänderna. Nej. När man dricker mycket. Jag får hjärtklapp när man dricker mycket. Stäng av ljud, det här var ju hemskt för fan. Vart ska vi? Rakt in någonstans. Oj, jag skulle trycka på M, trycka kontroll M. Master volume muted, står det där när man... Ja. Ja, eller höger skulle du ha kört, tyckte jag, men... Ja, vi kör väl in i Montenevo. Eller? Nej? Du jobbar klart för idag? Ja. Hur länge du jobbar? Åkte bubbla eller så vi cruisade lite lugnt hemma. Ah. Du var inte ute och flög då? Nej fan, det får bli till ledig vecka. Kanske helgen, om det blir bra väder. Ja. Det såg ut att det skulle åska och regna här i stället. Ja, den är ju lite halvjobbig. Ja. Ska ni raida imorgon, Kara? Nej, inte jag. Jag åker till Stockholm. Ja, just. Vart är vi på väg på? Ja, lång nedförsbacke tänkte jag bara göra... Färd. ...record på den här. Det är ju en nedförsbacke mot Bayern. Om man kan ta sig längre. 65, 7 och 170. 170, ja. Ja. Ja, det blir inte bättre. Alltså, den slickar ju vägen verkligen. Chimichanga. Här är det dropp. Får du det? Ja. Visste du att det var här? Att jag skjuter lite för att jaha, kolla om vi får någon. Jag har varit livrädd. Nej, det är ingen där. Öppna dörrar, är det? Nej. Ja, det är taget. Det är taget, ja. Titta, den var ju fortfarande... Smoke på. Smoke på. Åh, jävlar, det blåser. Någon som röker ut också. Emily sitter och tjuvröker. Tog du de 6 scope, eller? Japp.
Behöver du eller? Nej, jag hittade ett innan, så hade de två ju. Jaha, vart tog de här vägen då? Känns som att de borde ha varit nära. Ja. Jag är lite klenare armar än dig, André. Jag såg din Instagram. Ja. Jävlar. Fitness-tönt är jag. Ja, det är det. Ja. Jag äger mitt eget gym, så jag måste ju vara det. Ja, just det. Nej, det är den hobby jag... Eller jag förr körde jag cross och sånt, men sen... Sen vart det gymmet. Cross behöver man ju starka armar för. Ja, fy fan. Ja, fy fan. Hemskt. Ska vi upp här på? Nej, det är utanför. Ja, det var det fan. Ska vi upp här då, kanske? Jag vill åka med din BMW, för den såg jag också något klipp på. Mm. Helvete. Det är lite pulver in. Nu kommer den gå ändå bättre än förut, så. Mm. Det är bara växellådan som ska fixas sen. Ah, ja. Det är igen lite dåligt, så man får smyga igen. Man kan inte tokgasa för då bara... Nja, låter det. Det är som man har en katt i växellådan. Nu kommer till dropp, det tar vi. Flyter du på bra i streamen, eller? Ja, det tycker jag. Ja, jag ser så jävla blekfet ut. Nej. Jag tycker... Noll wins till dig. Det är ju bra. Vi har inte ens kommit bra in i sista cirklarna. Vi har varit helt jävla rövknullade typ sen vi kom in. Hittar du något, vad tycker du? Nej, inga dropp här. Nej, men i husen tänkte jag. Jaha, nej. Jag var utanför. I was outside. Jag skulle bara vara lite 556. Ja, jag har ju 160 så. Jag har 230. Vill du ha några eller? Nej, det är ju knappt värt det. Jag ska spräcka rutan. Behöver du lite meds och sånt? 4 meds, 15 bandage, 4 boosters. Och ett 3 scope har jag. Att jag ska kolla det här och prova. Någonting säger mig att det ligger någonting bra här. Texten i chatten är lite liten, va? Det ser lite dumt ut, gör det inte André? Vart då? Vart är chatten? Till vänster där. Om du skriver nu... Du ser ju på rutan. Det kan se lite dum ut. Hur skriver man den då? Vad säger du? Alltså i... I min stream. Nu står ju Patrik, Ville och sen Patrik. Ja. Ja. Hur skriver man där? Är du inne på YouTube på datorn? Ja. Det finns en chattruta till höger där. Ja, det här. Är det inte det? Jo. Här är det. Men det har inte kommit upp där. Jo, nu. Eller? Nu. Det står för mig nu. Jag har sett det redan. Men det tar 20 sekunder för dig, vet du. Ungefär. Ja, just det. Men tanten din var också fitness. Tunt, som du kallar. Ja, träffarna på gymmet i Gällivare. I Gällivare? Det var där i Gäbba. Är det som fordon, va? Jag var från Gällivare. Ja, visst. Men hon har bott dialekt, här i... Dialektrally då, hemma. Hon har dragit bort den lite, faktiskt. Det är vissa saker som hon har fått. Det small här borta någonstans, på tryck i ladorna ju. Mm. Då går vi dit. Vart fan är vi någonstans nu? Ja, det är Chimichanga, ja. Just det. Chimichanga är vi. Chimichanga. Får vi fan titta bakom oss, för nu har vi... Ja, vi har ju åkt runt som jävla... Muppar, för fan. Jag har ingen aning. Vi lotade ju för fan längst upp och är längst ner nu, liksom. Och så springer rakt in i en red zone. Har ni sett mycket folk, då? Nej, vi har dödat några. Jag har fått en bara. Jag tror att Patrik har fått 3 eller 4. Folk har ju varit här, för det är öppet i alla fall. Men jag går fan in. Jag vill inte dö av red zone. Den är så jävla stark nu. Kommer jag säkert hitta min vektor.
Jag inte har några grejer kvar. Nej, vi offrar oss. Är det inte lootat här eller? Här ligger något AK-skott då. Nej, jag tror inte det. Det var en bil som gick, va? Är det en bil? Eller? Ja, jag tror det. Det var sjukt, sa du. Alltså, rödzon är över för mig, men det är fortfarande granat. Nej, här har de inte varit, för jag ligger i 56-scope. Ja, det stängda dörren, den där andra. Ja. Vardet. Vart är de någonstans då? Vi är fortfarande innanför, så vi har ju rätt bra här. Vi kampar lite. Det blir tråkigt för André då. Du är ledig imorgon, eller? Nej, fan. Nej, du kör, ni kör skift, så det... Det är, vi kör alla dagar. Mm. Det var extra idag då, pengar. Ja, just det, det var det ju. Det är röda dagar. Det märkte jag förut, jag ringde upp mäklaren på ett hus och sen bara, fan jobbar inte då? Sen bara, fan gör du inte det? Jag bor i hus nu, men jag hittade ett nytt hus som jag vill ha. Ja. Större och dubbelgarage och grejer. Vart ligger det? I Askersund. Jaha, okej. Okay. Det är lite för långt för folk. Precis vid en sjö. Oh. Och det är lite på utsidan Askersund, fast ändå centrum typ. Vilket håll, om de tittar på kartan, Askersund? Ja. Norröver eller? Eller är det ner mot? Nej, jag kan inte vädercheck och sånt där, men det är lite till höger. Lite till höger, ja, lite till. Och lite öst. Uppåt. Ja. Nordöst. Ja. Northeast, jag tittar northeast nu här. Ja, där någonstans är det. Mm, behöver du ett grepp, eller? Nej, jag har ett halfgrip. Jag hittar faktiskt ett halfgrip och ett vertical på varandra. Dock skulle vi ha någonting till muscleflashen. Kör du mini? Ja, vad vill du ha till? Aha, muscleflash. Nej, jag hittar till det någonting. Jag bara sitter här och håller koll. De kampar ju som göra rövhål allihopa liksom. Fast det är bara 20 pers kvar, eller 18, rättare sagt. Nu smalde det. Ja, nu gör det. Var? Idioter som vi är så kutar vi dit. Ja, vi kör rakt på bara. Men det är typ 30 någonstans, va? Mm. Jag tror det är de där kåkorna där borta. Ja, de som ser helt jävla, vad heter det, Bagdad-bombade ut. Nej, 3 från mig, 5 också. Ja, nu, det var en annan. För den andra lät närmare, tyckte jag. Men vi måste ju hålla koll runt omkring oss med. Ja, zonen är ju rätt nära i och för sig nu. Den gör ont, den här zonen. Äntligen får vi zonen med oss. Ja, det är fan första gången idag. Då dricker vi lite till då. Vakna luk nu. Väldigt tyst och lugnt här. Några smällar bara. Ja, Luke vaknar. Lägg mig här så. Upp till höger om oss. Jag ska slänga in Luke i vårt sovrum.
50. Ja, det här. Det är allt. Där springer folk här nere. 30. Rakt nedanför dig, ja, eller? Nej, ute på fältet. Här nedanför dig. Det är fan. Bakom Karnes centro. Vi ser Karnes centro. Vad heter det? Här nedanför affären. Karnes centro. Till höger om dig. Där uppe springer den också. Det är han. Ja, han är där inne. Jag såg fötterna. Oh, jag missade med en millimeter. Är han där inne eller? Ja, han där är där inne. Jag laddar om. Vart är han? Vilken? Jag skrämde bara. Men nu, kolla lite till vänster. Men får vi... De satt i husen, de rymde ut allihopa. Jävla fegisar. Ja. Vi sitter redan uppe och bara väntar på att folk ska skjuta på så vi vet vad det är. Nu. Nu är de där borta som sköt förut ju. De ser man inte. Är han kvar där nere, Karnes? Jag tror det. Måste vi sätta på dropp den andra där borta ju. Han är ju innanför också så han kommer ju sitta där hela jävla... Mm. Jag ska dra den. Nu är det långt den här. Nej. Oj, den nådde rätt långt. Där, ser du? Aj, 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 aj. 10, vad är det? Jag hoppade ner. Ja, nu blev jag beskjuten. Av honom? Det vet jag inte. Ja, jag tror det. Var är han då? Han är där inne. Och jag är safe från han i alla fall. Han har en SLR. Asså. Jag vet inte vart han sitter, jag ser ju inte. Han sitter i den andra dörren från höger. Ja, han gick. Nu går han i alla fall. Från någonstans. Där. Nej, det är... Helt jävla omöjligt. Jävla fegis. Vart är han då? Jag blir skjuten överallt ifrån nu. Där. Jag tror jag ska gå. Fan. Usch, fitta. Lägg dig ner. Fan, den är inte snabbknappen när jag gjorde dem. Jävla duktig jag är. Alltså, idiot. Han är kvar där nere, eller? Fan. Ja, säkert. Han står där till vänster. Ja, nedanför. Och där, ja. Inte ner vänster. Jävlar. Nu kommer ju solen, nu dör jag ju. Nej. Han träffar headshot på mig. De var ju två där borta, Patrik, såg du dem? Ja, en var direkt ner till vänster vid grinden. Ah. Där du siktade jag. Tror det var... Lille grinden. Nu, André. Yay!
Skickar du en invite, Patrik, eller? Ja, vänta. Måste jag se han inte. Så där, broilers. Ja. Nu jävlar. Ja, det var jag som inte hade tryckt. Det är det. Men social, nej, det här. Chatbox properties. Vad skulle du göra i Stockholm då? Vi ska på Skansen, sen ska på lördag ska jag med en kompis ut och käka. Ja. Sen ska bli Matte Fors komma och dricka lite öl också. Fan vad trevligt. Mm. Har du träffat Matte förut eller? Jajamän, han har varit här då. Sådär. Han verkar trevlig. Han är jättetrevlig. Ja. Fan vad sent det går att... Jaha, jag tror vi får gå... ur och gå in innan. Ja, den här var ju... exit och lång. Det kommer inte... bara 50 pers. Mm. Fan, det börjar bli man... dåligt med folk på det här, eller? Kör båda mapsen, Patrik. Ja, kan vi göra. Jag ska hämta... jag måste ha lös nu så mula hela käften. Åh, oh, vad gött. Vad ljus det var på... så fan nu som jag är helt blek. Ja, oh, jag kommer strax. Tryck på red innan. Men fan, jag är inte med er, eller? Jo, jag ser dig. Jag ser dig inte. Jag är i starta lab. Så där ja. Tillbaka. Vad var det för lösnus då? Nej, jag har bara midsommarnatt kvar. Det var den du fick en dag. Jag tror det. Är Patrik sitter och skinnar eller? Nej, jag sitter och shakar. Ja. Shake, shake, shake. Det där jag har klart och sen har jag gjort en rapé och sen en vanlig fettdamm och sen är det din näst på tur tror jag. Mm. Jag har ju en sats som heter vad fan heter Virginia om du vill ha. Den blir ganska klibbig. Den är 1,2% nikotin i istället för 0,92. Den är så gött. Jag har en sån sats kvar här. Den är ju alltså helt bara Virginia tobak. Typ som är i ettan. Okej.
Den blir lite kletigare, alltså lite mera kram händer när man gör det. Men du köper inte såna här satser färdiga, du köper typ allt för sig typ, eller vad säger du? Ja, ja, alltså. Ja, det kan man också. Mm. Vi hoppar Georgie. Om du vill. En Georgie. Georgie. Oj, jag kommer inte fan. Och jag kommer landa här borta tror jag. Men vi tar höger sidan då. Vi är samlade. Jag ser en drog fallskärm redan nu. Sen ser fan ingen annan. Varför åker inte jag framåt för? Fan, det är bara två. Två stycken de där tre hangarerna, sen resten är längre in i Georgeport, tror jag. Ja. Och tre stycken hospital. Vektor ville. Hittar vi ett skott till Vektor. Ingenting om flashback. Med. Nej, så kommer jag inte. Fy fan, det är så irriterande. Jag stannar upp i farten om jag hoppar. Du gillar inte väckning på, tycker du? Jo. Den är ju skön. Level 2 väst på mig. Den påminner nämligen ett vapen från Ghost, gör en vektor. Honey Badger. Ja, just det, Honey Badger. Nu ska det Honey Badger. Hopp. Ooh. Ska vi gå på. Han har det med den va? Eller vad heter det? Arisin, ska du ha eller ska du ha vektorn eller? Ja, kan ta. Vad har du hittat annat eller? Tommy. Ja, men kör vektorn så länge då, så jag har en AK nämligen. Jaha. Jag klarar mig just nu, så använd den så länge. Det är fan bättre än Tommy. De springer över dit nu. I orange markering. Okej. Aj då. Ja. Aj, han är mitt på banan. Mitt på banan, mitt på banan. Aj då. Jag har en nära mig också. I den där ladan framför mig. Jag ser in i den. Där. Han fick mig ett skott. Kul. Ja, kukar. En jävla äckel. Nej, men vad fan? Vart du också? Ja. Mini 14 tönt. Åh! Oh! Han var där! Fan bro, eller du kanske överlever det här? Ja, kanske. Kom. Vart är de? Jag har inte sett dem. Kom in här. Där var han. Sköt du med foten eller? Jag förstår inte varför jag inte kan flytta på den där.
Fick jag en träff i alla fall. Kör ni fortfarande? Ja, ah, ska dö snart här. Ja, jag tryckt. Japp, japp. Push the button. Come on, push the button. Nej, vad gjorde jag nu? Oh, ja. Så. Vart ska vi hoppa nu då? Ja du. Lazar, Pozo, Martin, Picado. Du hade aldrig varit i Campo sa du. Hur är det här? Campo. Campo militär? Nej, där har jag aldrig varit. Men då hoppar vi direkt. Hoppar vi... Vilka lador? Är de till höger där det är lador? Ja, de där... Tre. Ska vi satsa på dem eller? Ja. Det är lador överallt här ju. Inte de tre, det är de här fyra. Här är det. De är lador ju. Ja, de andra är också lador för fan. Det är ju lador överallt här. Det landar... Ja, vi tar de där tre för det landar bakom oss tror jag. Det landar tre där bort. Mm. Vilken tar du? Ja, då tar jag mitten. Okej. Okay. Kul att hitta något vapen då. En pistol hittar jag. De har säkert varit M4. Hittar ni något överhuvudtaget? Det finns en hagelbuss hos mig. Ja, ja här också. Jag springer rakt åt en... andra hållet. Den lada till här bakom, två stycken tror jag. Det är någon jävel här. Kommer. Jag kommer. Göm dig, göm dig. Det är säkert deras fjärde. Det verkar bara vara en. Han är här inne. Han var här. Nej, han tog han vägen? Lämnade han eller? Han gick inte ut, eller hur? Han måste ha gått ut på baksidan. Är ni nästa lada då? Jag måste ha mer skott, jag kan inte springa under 9 bulor. Nej, jag fanns ingenting. Men det var ingen bra loot här. Vad tog han vägen då? Nej, de har ju ändrat om som fan. Förut var det skitbra. De andra eller jag har hittat grymma grejer. Vi får springa runt med det här. Där är han. Jag ser den inte.
behöver hjälp. Han kommer. Han är någonstans över vägen. Någon som har två scoper. Där! 2,75. Han springer ner i de här. Det är tre pers där. Jag har inga scoper. Jag blev skjuten bakifrån också. Vad behöver vi skott? Nej, 9 mm tror jag. Nej, det har jag inte. Fan. Det är folk 190 också. Jag gör en avledningsmanöver. Jag måste ha tag på någonting annat. Blir ni tokattackerade eller? Ja, lite halvt, men de blir också attackerade. Men för helvete, kan vi inte ha fått vapen? Men det är ju sjukt. Ja, han är till vänster, André. Bakom tunneln. Så. Jag har fortfarande inte hittat vapen. Nu, en SKS. Åh, nu är det räddat. Kom till mig, jag har fyrskåp och allt möjligt skit. Jag har inte så många bulor. 30 bulor räcker. Har du försöjd eller? Japp. En styck. Snyggt. Behöver jag komma mot, springa mot det eller ska ta bilen? Nej, det är nog rätt chill än så länge tror jag. Du låter lite till. Nej, men vad fan? Rakt framför. Jag har ingen smoke eller någonting. Jag skjuter lite. Kryp bara. Så. Vart är de? Ja, de är 85. 85 i muren. Jag såg han, såg han. Fy fan. Snyggt. En knockad, men jag håller på med det där. Helvete, vad låga vi är. Ja, men jag har en medkit, så det är lugnt. Jag går upp fullt nu. Jag springer runt bakom här, något annat kan jag inte göra. Så är den här! Oh. Var är han? Han är där jag är bakom, framför mig. Jag kommer... Oh. Bakom mig också. Längst muren. Att han ihjäl dig? Ja. Arisint, han var till höger. Längst med muren. Bra, eller? Någonstans, där. Nej, fan, jag hatar två gånger nu. Alltså. En gång till. Titta en gång till, titta en gång till. Fan också. Det är bara 11 bulor kvar. En dog i alla fall. Men jag hade typ 20. Men gå ner då! Alltså. Jag såg två skott som landade på honom. Men jag såg inget blod. Vart var han då? Åh, oh, fy fan. Det där är nackdelen med fucking tvåskopen alltså. Det är ju två... Man kom där till höger än, tror jag. Nej, han var där uppe. Där uppe, ja. Och så pikar han samtidigt. Ja, men Campo var inte alls som förr, alltså. Det fanns ju ingenting i husen. Nej, Win 94 sprang runt med länge. Ja. Jag bytte väl bana. Du tog väl alla, tror jag. Så att... Gjorde jag inte det? Jo, men då, jag tror det är fler som har alla, så att... Men... Jag är Win 94 spelar inte länge. Gjorde du?
Ja, vad tycker ni? Försöker zooma in här liksom. Vi kan ju hoppa dit kanske då. Där har jag aldrig landat tror jag. Som första gång. Nej. Ta där och så får vi jobba oss. Nu får vi jobba med det vi har. Fan, det var glasskioskan när Askersund öppnat. Asså, ja, den är fin ju. Den är inte rätt. Ja, fy fan vad gött det. De har byggt nya. Ja, bland annat en kiosk har det. Ja. Så du har gjort kvarn har du också. Ja, dit måste jag åka också, fy fan. Jag älskar glass, det är det bästa jag vet. Nora finns det också. Egen jord. Precis vid torget. Söderköping. Ja, de har ju. Vart där? Ja. Fast det är ju inte hemgjord. Det är bara extremt. Mm. Hjortkorn är ju hemgjord glass. Från, helt från grund. Allting, sylt och alltihopa. Ja, det är gott. Jag har ju levererat gods dit då. Ska du inte ha en liten glass? Jo, det är klart jag ska ha. Nej, vad fan tror du? Ge hit, för helvete. Titta, där ligger en vektor. Ja. Ska vi byta, eller? Ja, jag hittade en ump också. Jag hittade en M4 och en kar. Nej, alltså seriöst? Ja. Det är de där jävla ladorna. Ja, det är helt... Och en SKS. Ja, det, någon kan ju ta och hämta karen så tar jag över SKS:en ändå. Det blir en bullet loop här också. Så tar jag min vektor. Jag plockade upp din Patrik. Jag equippar den åt dig. Ja, bra, bra. Det är helt sjukt alltså, det ligger ju mycket grejer som helst. Jag hittar en pistol. Kan du hämta? Det ligger en M6. Det ligger ju här, en kar. Och en ump. Och en M16. Och sen har du... Ja. Så var det min SKS. Hämta karen du. Alltså du kommer ju älska mig nu. Var det full equipad eller? Mer eller mindre. Buler? Ja, där. Min var inte så dålig heller. Nej. Dock måste vi ta frågan om vi ska ta oss till El Hazar. Eller om vi ska ta oss ditåt. Så här. Det var ju några som droppade vid El Hazar. Okej. Båda husen är lotade va? Ja. Oh. Men vi drar väl och dödar dem med Lazar så tar vi deras loot. Mm. Vi har inga sikten. Eller, ni kanske har. Jag har ett holographic. Jag har ingen, jag har bara en hjälm. Det får duga. Ja, jag har ingen hjälm alls. Nej. Det smäller det borta va? Vi har ju här också en liten gård. Ja, vi springer mot den då. Då är macken där nere sen. Mack. Vad gött att sitta där i macken, sen kommer de med biljäveln här bara, sen dödar vi allihop. Spränga dem. Det borde finnas C4 och sånt tycker jag. Ja, miner eller traps typ. Borde det vara kul. Inte... Alltså, ja. Då skulle folk kampa ännu mer med traps, men... Landmines, bilar alltså. Bilar. Soppadunk. Fint. Var det smattrad nere? Du springer dit. Ja, till bensinstation. Ja, men titta. Ett sexscope. Fy fan, vad nice. Jag hittar en M4. Ja, du ser. Det är så jävla pjåkigt. Nej, nu är jag också nöjd. Vill du ha stock? Ja. Vill du ha stock?
Det lät lite konstigt, ja. Men ja tack. Ja. Om du hittar 45 ammo, plocka upp det, blåa kartongerna. Det låg nog fan här inne. Mm. Stock. Ja, det var nog tidigt som fan, tror jag. Två väst. Vill du ha tre skåp? Ja, tack. Här har du 45... Skott. 90 var det för fan. Jaha, 45, ja precis, point 45. 90, yeah. Nu, var det Patrik då? Han är där. Ja, men då går vi i kullen här och klipper dem. Jag har 90 buler med SKS, så nu jävlar. 90 HS alltså. Mm. Jag var sjukt dålig på HS just nu, så jag vet inte vad jag håller på med. Missar ju varenda jävla HS. Har ni sett någon rörelse eller? Nej. Inte ett någe. Står rätt öppet här så de kan se mig. Tänkte att de kan börja skjuta på mig. Jo, nu ser jag framför dig Patrik. På vägen där. Nu försvann han i ett hus. Han är på den sidan av vägen i alla fall som Patrik har fast längre fram. Okej, vilket hus? Vad är det för färg? Jag tror det är det med det närmsta här mellan... Ja, den. Gud. Jag såg han över våningen. Han är närmsta huset, Patrik. Gula sandfärgade. Kan ni... Jag markar. Typ. Okej, där. Okej, bra. Han öppnar dörren nere nu. Ja, jag ser. Sitter bra där. Han kommer och sitter. Han gick in i... För jag är bakom muren här så han kan inte jag se det. Jag ser det. Han kommer ut nu. Nu springer han mot dig. Han vad snyggt det här blir. Det är två. Hans polare är i huset där. Jag har sikte på han. Jag ser han. Han är i skjulet, Patrik. Oj, jävlar, vad grejer. Fick träff på honom. Alla mycket grejer. Jaha. Hans polare lär ju inte ha sämre. Är det den här lilla skjulet? Ja, lilla skjulet är ni. Jag försöker gå runt så jag kan se in åt andra hållet. Ja, ser han. Han sitter i hörnet längst in mot stan om man säger hörnet. Död. Jag såg inte explosionen. Han dog direkt eller? Ja, han dog på min nöjd där. Då är det jaha, fan... Han var här bakom. Okej. Okay. Han var liksom bakom skjulet. Om ni förstår. Ja. Okej. Okay. Jag såg... Är det ett fönster in där eller någonting? Nej. Du är säker på att det sitter en till jävel där inne? Ja, för det var en i skjulet nämligen. Jag såg han i fönstret. Jag såg han ju där du är nu. Ja. Han gick ut här. Och sen gick han väl in här. Nej, det finns ett fönster här. Ja, jag tänkte väl. Fan. Jag ser ingen annan rörelse i stan någonstans. Eller? Ingen silencer till SMG? Nej. Några attachments till en... vad heter det? Vad fan heter det? Jo, nu ser jag mer folk borta vid polisstation. Alltså. På vänster sida där. Och jag sitter kvar här uppe. Det blir ja, fan gör bra. Det. Du får scouta. Oj, nu vart det red zone här. Sitter jag inte kvar här? Nej. Men de är... Ja, ville på din länga med hus längst bort. Ja. Mot. Hur många var de? Jag tror jag såg tre. Oj då. Två eller tre. Ja, där jag ser den. Vart då? Superhuset? Nej, han hoppar ner nu.
Från... Där, han är mitt emellan nu, så nu sprang han east typ. Ja, mot mig typ då. Och där, på stora ladan. Där, Ville, kolla hög. Ja. Ja, där också, okej. Okay. Han är ju superhuset för fan, Patrik. Kommer fel mot mig? Jag blir ju knullad här. Jag är safe nu, om någon rushar mig så kommer jag kunna ta dem. Jag är safe, boilers. Jag kommer. Jag kan hålla koll här nämligen genom springan om de springer runt. En svinlåg i alla fall. Två knockade. Eller? Ja, jag har med. Tre knockade. Vad fan? Du går ju som en gud nu. Jag missar väl. Så. Ja. Bra, det är ni som carrier i alla fall. Patrik, han är ju fan jävla crazy. Han hade inget till SMG, eller? Ja, någon hade något. Hade de? Ja. Helt jävla tom. Har du grip eller någonting till SKS? M4 på mig. Jag har grepp, Ville. Har du? Jag droppar den här inne. Nu kommer det zon här. Oj, redan. Ja. Här ligger 45 så... skott. Tre väska på mig. Här ligger ett grip. Ja, två skåpet som fan duger. Hade ni något mer eller? Jag behöver ha attachment som fan alltså. Vad behöver du? Extend mag. Till du kompensator till SKS eller? Men ja. Funkar den här, Ville? Var du ett kompensator? Där har du den. Var det mer här i då? Här, Ville. Ja, en kickpad här också. Tre väska. Här, den här funkar väl på dig? Vart är du? Här. Vad fan? Ja, där inne. Här. Den där funkar väl, ja, till det med. Jajamän. Nu är den full equipad. Nu är det bara ett grepp till. Här är det. Någon som har värre scope än 3. Ja, jag har en 6, men... Den vill du nog ha själv, antar jag. Ja. Men fan, det är dåligt med scope, tycker jag. Jag tycker det är dåligt med attachments överhuvudtaget. Nej, där stod, ställde du dig i vägen. Jag har inga meds, jag har bara bandage. Men jag har 5 för state, så jag kan ju... Jag droppar 2 där. Det där huset var typ... Han har inte kollat så mycket hit, men... Hur långt har vi till nästa? Det är rätt så nära ändå. Det är ju typ där inne där vi var förut. Det är öppet här. Ja, men det kan ju ligga någon grip kvar eller någonting. Vad som helst. Jag har ingen grip till min... Jag har en half grip. Du kollade macken va, Patrik? Ambergrip, det är värdelösa. Ja, jag kan gå... Tumgrepp. Nej, ett rött grepp. Half grip. Har du det? Ja. Ja, det tar jag gärna. Den är quick draw mag hit. Var det du hade? Nej, det var extra. Så är så jävla snabb. Hittar du mer 45 skott så du bara plocka. Ja, den där snubben där inne hade ju det. Ja, jag tog allting, gjorde jag. Här lägger jag ett rött grepp. Det passar ju inte till... Ja, jag får byta. Jag får köra den på SKS. Så. Har du mycket boosters? Ja, du kan få lite. Jag har 10 stycken, så det jag kan bjuda. Gillar du mini nu, Patrik? Nej, jag hittar ju inget annat. Så det får bli dem.
Ja, macken lootar jag, eller? Okay. Ja, den macken, ja. Men jag trodde du menade den här närmaste. Ja, det trodde jag också. Fast taket var jag inte på. Är det grejer på taket? Jag har aldrig varit uppe på. Nej, det fanns ingenting. Jävla skit. Ja, var ska vi? Ska vi ta dem där, eller? Det är ju super... Ja, det gör vi absolut. Det är väg upp dit. Fartat utomhus. Och det är inte jag. Det är någon bonjävel som sprider skit. Ja, fy fan vad de sprider nu. Usch. Silencer till en jävel. Inte såg en här. Nej, det var inte. Fyrskåp. Ja. En väst behöver jag hitta om någon. 12K. Bil. West. SKS. SKS. Kompensator. SKS. AR. Och SKS ligger där inne om du vill ha istället. Patrik. Bil och skott hörde jag. West. Det är inte nära va? Det där är inte så jävla långt borta. Nej. Det där är jävligt nära. Ja, jag ser dem för fan. 280, två styckna. De har en bil där. Nu gick de bakom kullen. Nej, där han kom upp igen. Vänster, 275. Hoppa lite. Alltså han står ju stilla här, 275. Vänta, vänta, vi kommer upp. Ser ni han? Ja. 275. Är ni med nu då? Ja. Ska vi ta honom på tre eller? 1, 2, 3. Är han ducka? Snygg träff. Jag går. Det kommer en tredje person. Han har fem. Oh, träffat. Det är någon... Jag träffar. Det är någon som skjuter på mig. Han är där framme på sig. Han knockar igen där också. En till kvar då. Järnesmål. Det är två vid bilen. Bilen? Var är bilen? Där, ser han. Fan, det är någon jag som skjuter på. Träffan, en utav dem. Jag fick mig en headshot. Fuck. Jag kommer dö. Bra, snyggt. Kommer. Blåste jag av min hjälmjävel. Direkt. Du måste kunna ta dem nu, Patrik. För jag har inga nades heller. Fan, jag ser dem inte. Han var typ precis för din. Precis, cool. Ja, precis. Han tittar upp igen. Han träffar mig igen bara för det. Jag knockade den. Är de i bilen eller? Ja, han är precis på min jävla. Aj. Fick han det helt. En är rakt framför mig. Northwest. Fast. Jag ser han. Jag ser han. Nej, han dödar Patrik. Fuck. Ja, det är lugnt. Jag har inga med. Jag har bara. Ligger du också? Ja. Yeah. Jag kan inte. Jag måste ju medda upp med alltså. Yeah. Han tar upp sin polare nu, tror jag. Gör han. Ska jag köra? De är två. Nej. Nej, då kör vi på. Skit ut. Fan, jag hör han inte. Han var silencer. Eller såg han inte alls. Nu jävlar, André, ska du få se på... Vector skills. Det är nice.
Jag klipper inte alla, då blir jag besviken. Du skryter upp den här vektorn nu. Där. Nej, de trycker. Där. Det där bakifrån. Var väl någon annan? Ja. Bakifrån var det. För jag blev beskjuten från sidan hela tiden. Jag ska kolla deathcam, men jag tror det där var bakifrån. Det lät som silencen va? Jo, han gick runt. Han tar upp sin polare, sen gick han runt. De är tre, är de. Men jag fick, du fick ju död på en. Ja. Då, okej. Okay. Jag vi kör ju tre man skål. Ja, men det spelar ingen roll. De kan ju vara fyra, vet du. Jag såg han inte. Jag kör silence. Men han har ju blivit downad så många gånger som han som jag downade. Så han lägger till, jag lägger till. Kan vi inte få den gamla mappen nu? Jo, jag tog den nu. Ja. Bara den. Vi har ju bara kört den där ju. Ja, du gillar ju den, så då kör vi. Den gamla? Den nya. Ja, den nya. Ja, ja. Ja. Men du åker imorgon, sen är du borta där till söndag, eller? Ja. Får du spela lite nya banan? Eller, ja, nya. Nyaste, nyaste. Kan skriva ni som tittar åtminstone, så man vet vem det är. när kommer den, så nya? Imorgon klockan 4-5 går den live. Det var alltså testserven bara. Mm. Jaha, du ska inte släppa den helt än. Jag ska testa den. Balls. Ja. Ska vi ta en ett fight eller? Do it. Alright. Det börjar till och med bli lite kallt. Är klockan 12 bara här. Måste snart gå lägen. Ja, jag också. Jag ska ju jobba. Alltså det är en som ren där nere. Fan! Ja, det är helt sjukt där. Ja, det är några stycken här. Jag hoppar inte tak. Jag är inte. Eller? Jo, det gör jag. För det var inte så många som hoppade tak. Jo, det var det visst det. Och så hittar jag inga vapen. Jo, här är en picka. Jag kan få plocka upp pickan här. Ändå. Oh, jävlar vad rädd jag vart. Ja, jag med. Skjuter ni? Ass! Nej, så kommer den med en jävla hagelbössa rätt i face på mig. Vilken horunge. Åh. Oh. Mitt i, han är där uppe. Han. Och du har en revolver. Där, han hoppar. Han gick runt va? Han går runt. Jag har VSS och grejer om du vill ha. Jag ska dö med revolver. Nej, där.
Nej, Ymer, tyst med dig. Och lägg dig. Tyckte det var en tråkig match på, eller vad säger man? Jävla tur han hade där. Han hade ju inte ändrat till auto på VSS. Hur var det dåligt? Var ligan. Noll wins today. Hur går den här då? Ah, men det är ju typ samma. Typ exakt samma. Ska vi droppa någonstans här och ta... Försöka ta mylta, eller? Eller mylta kanske inte är bra längre. Jag vet inte riktigt. Oj. Här lär det ju droppa folk. Mansionen, tror inte jag. Ja, där är det typ hoppat någon gång bara. Här har jag aldrig varit i alla fall. Vart då? Här uppe. Var det inte? Kam, nej. Hemmers. De har tagit bort lite hus där, Patrik, va? Ladorna? Ja, det har de ju gjort. Det fanns ju lag. Nej, det är Lipovka, ja. Nej, det är Lipovka, ja. Ja, just det. Nackdelen drar på människor, det är bara att har man tur står det i bil här. Annars får man ju springa till hitet. Folk lär ju hoppa människor. Vill du hoppa dit? Eller hur? Bra, vill du hoppa dit? Nej, fan. Jag vet, jag bara satt. Vart ska vi hoppa på? Vi kan hoppa människor, det är ju... Ja. Typ nu. Det är lite sen. Ja, det är en skad vänster om oss. Går också människan? Nej, de har dragit fallskärm. Då ska de säkert till prison. Nej, ja. Nej, han dök nu. Snälla gud, ge mig ett vapen nu. Jag går den högra lilla byggnaden. Den in i ditt hus, Patrik. Jag kommer in i huset, det är helt tomt. Det är ett sikte. Fan tog han vägen? Jag såg ju han. Märkligt. Hittar en picka, 15 bulor, yay. Ja, drog han in i huset, eller? Nej, det gjorde han inte. Jag vet inte fan vart han tog den. Här ligger en mini. Ja. Taget. Vart är den? Mikrohusen, eller? Vad är den du menar? Ja, precis. Ja. Vad sa jag? Mini. Mini? Ja, nej. Här ligger en AK. Var? Här. Jag undrar... Här ligger en SKS också. Ja, då tar jag SKSen då. Eller har du något annat? Jag har DP. Ja. Har du inte upp med bulor? Jag tar bort min meter. Han vägen. Mycket märkligt. Han måste ha gått in till... stora huset. Här nere ligger en västbulle. Jag har en ett, men jag har ingen hjälm. Hjälm ligger här nere också. Ja, här låg den i trappen. Är det en tvåa där eller en etta? Etta. Ja. Flash eller SMG. Jag tror de väntar på oss, eller? Ja, det skulle inte förvåna mig. Jag är baitad lite. Var det bra eller? Har du sett någon i huset, bror? Nej. Vad fan drog hela det jävla teamet då? Stack de? Var de livrädda eller?
Var? Nej. Var? Nockan. Vänster fönster i mitten. Vad fan är de i det stora huset eller vad fan skjuter de? Jag vet inte vad jag blir skjuten ifrån. Jag ser den inte. Jag ser den, men... Var är han? Det här huset låg framför mig på balkongen typ. Ja, det var där skotten kom ifrån. Är det safe för mig att rusha upp dit eller? Jag tror det. Ja. Jag är inte säker. Jag bara ger lite... Jag tror att de inte hör så mycket. Det ruter det. Ja, det är en här. Mm. Vart är från huset sköt han, eller? Såg du det? Nej. Där. Snyggt. Kokosboll, en svensk jävel. Nedre. Oh, jävel. Nej. Kryp in. Ja, bra. Vart var han? Han stod vid dörren. Oh, shit. Ja, jo tack. Han träffade mig så in i helvete. Han kommer ruscha. Ser du han, eller? Nej. Vad är du mot han, Patrik? Ja. Jag är nog safe här, tror jag. Var är nästa? Ja, oh, han är en trappa upp. Jag knockade en. En är en där, trappa upp ser, också. Jag ser, jag såg en. Har du någon meds? Ja. Så. Snyggt. Dog han? Nej, du knockade han. Nej, båda dog. Hur då? Två stycken döda. Men, jaha, vart är resten? Vart är resten? Precis. Ja, ja, det var bara tre. Ja, döda då? Har du tre kills? Jag har två kills. Jag har en. Ja, du har en. Ja, då så. Då är det grönt. De hade alltså ganska bra loot ju. Fy fan, jag träffade dem där inne, men fan, det hände ju ingenting. Men hoppa in då, för fan. Så. Han på nedervåningen där inne, fy fan, jag fick inte tre träffar på honom. Här, 8 scope extended, mini 14 och AK ligger där som jag inte tar upp. Åh, oh, två kruka. Här ligger en skar med inte mycket skott. Kruka, tar du den eller? Ja, tack. Jag har ingen kruka alls. Jag gör så här. Jag tar faktiskt den. Sen får du ta resten. Vart dog han? Fan, DP28 är creepy alltså. Ja, för fan. Här ligger en jävel. Han skar, men jag tog hans 11 skott han hade kvar. Trevligt hittade han. Det var därför han inte dog då. Han seglivade en jävel. Det var bara de där två. Ja, nej, och sen en här uppe. Han var en Tommygan. Ja, zonen är helt åt helvete eller vad? Ja, vi måste ta oss ut till... Ja, vad fan var det två krukar som låg där? Ja, det var det. De fick ju bra loot här inne ändå, för... Eller helt okej i alla fall. Jag letar fordon då. Åh, jävla hört i zonen. Där borta. Men varför är en dörr öppen här? Vem landar här? Det gjorde jag. Ja, okej. Det kan finnas fot där. Ja, precis. Och hittar jag bara en moppel och sticker och letar efter något direkt, ja. Jag springer mot zon typ. Ja. Ser inget fordon dock. Ser folk. Vart då? Oj. 175. Är det inte en jävel som springer borta? Jo, det är två. Eller en bil. Eller vart då? Ja, det sprang. Är jag blind eller? Jag tyckte också det rörde sig två. Ja. Det står ju en buggy där. En buggy. Den är våran. Men frågan är om vi vågar gå på. De löpte där. Kommer jag genskjuta dem? Och de tog buggen. Kommer mot oss. Eller? Ja, nej, de åker iväg. Åt fel håll. Hämtar sina kompisar. Jag skulle klicka. Ja. Vi får spika om det andra hållet.
Nu kommer de att köra på oss eller något fjantigt. Men han kan ju bara hämta två i en buggy. Fan, här är ju prison också, ja. Nu kan det komma folk ifrån. Ingen car. Det brukar vara en här någonstans vid prison här för mig. Jo. Bort till höger där Patrik är, typ. Brukar det vara en bil. Ja, jag ser dock tyvärr ingen. Eller så brukar det stå en. Ja, det var buggen de tog då. Långt som fan, ja. Zone också. Kul. Kul för de som är längst bort där blir red zonen. Du springer mitt i den typ. Nej, inte. Nu kommer en hoj. Nu lär buggen komma sen också. Ja, det gör den. Buggen kommer. De hoppar ut på mig. Jag ser det. Knocka en. Ja, du vill knocka båda. Snyggt. Så. Då har ni en bil där med andra. Ja. Men det är röd. Oh, det är röd. Nej. Så akta dig för bilen. Vi springer bara runt i cirklar tills den är över. Fast på bilen inte på hajar. Vart tog hojen, men den vände inte, eller? Nej, den drog vidare. Bra. Den är över snart, vi kan låta dem här. Så är bara... Hopp, backa. Den där hojen, jävligt nära. Precis bredvid dig. Vill du ha scope här? Om inte du ska om. Nej, ta den du då. Så tar lite. Jag kollar den andra snubben. Han tar dit han. Vad har han då? Skar och SKS hade han. Jag tar skaren. Hade han någon... Alla västar var trasiga. Jag plockar upp så mycket. Ah, medicin får jag inte med mig, men... Ja, oh, jag har en... Jag står en motorcykel, men jag tror den är spanad, för den står upp. Fan, det var en SKS här. Jag sa ju det. Ja, den tar jag. Jag fick inte upp den där first aiden där, får du upp dem? Ja, den fick jag med. Kan vi dela på sen. Ja. Nej, vi drar. Var fan är bilen där? Få trasiga däck på den, men... Det kan ha varit jag. Det kan ha varit jag också, för jag har bombat en idiot. Ja, jag har med. Åh, red zone igen, Patrik. Har du varit vid stora ladan, Patrik? Ja, den var tom. Det fanns ingen fordon där heller. Nej, men jag har en bil, eller... Toppe. Ja, visst. Han gör ju i alla fall 70. Ja, det är bättre än att springa. Ja. Vad fan, det är så en bil. Det värsta är ju red zone. Ja, Patrik är bil där. Ja, ja, det kommer. Full tank. Åh, touch shot. Det är en ny plats. Det är inte
ta bandage hela vägen. Ja, när man hamnar till postet av Gatka, inte det. Ska vi inta det här hela berget eller? Det lär ju sitta folk där. Okay. Ja, så det gör vi. Vi tar oss ner hit för att vi ska åka långt eller? Då ska vi kriga upp. Jag byter. Ja, byter. Men, så. Måste fan köra ut. Ska du ha en till vänster för, William? Lite höger nu. Har de ändrat det här att man kan bandagera lite guppar? Vad har han varit? Har du gjort något med en Patrik? Ja, en olja däcken. Ja. Ingen sten, nej. Det kan du smälla snart. Den här kan du smälla i vägen också, ja. Upp. Ja, 8 poäng för den. Ska vi då? Jo. Ja, jag har inte så mycket grejer. Jag har bara 43 AK-skott och... Aha. 102 M4 556. Ja, men jag har lite 556 också. En level 2 hjälm om någon vill ha. En väst skulle jag vilja ha. Ja, jag med. Jag ligger angled foregrip kompensator. Är någon som vill ha 4 gångers? Ja, jag har. Ja, tack. Vill du ha det? Åh, en stock. Nej, det kan inte jag ha. Det är 4 gånger. Behöver du angle? Nej. Nej, det är bra. Hade du meds? Yes. Ska vi kuta härifrån? Vi kan nästan göra det. Vi ligger ju rätt bra till. Är det någon som har en boost bara? Ja. Ja. Jag får upp till 100. Hittar du några AK-bulor eller? Nej, tyvärr. Haft någon koll på någon folk då? Nej. Vad vill du ha? En boost. Så jag får 100. Ja. Tack. Tog du båda? Ja. Bra. Zonen är på gång så... Åh, jävla öppet det var här. Ser det olotat ut, eller? Jag tror jag har inte sett en dörr. Jättka. Ja, ser fan stängt ut. Ja. Här brukar det vara rätt okej loot liksom. Det här är innanför också så vi kan ta lite lugnt en stund. Eller? En M4 på mig. Patrik springer som en iddy. Nej, jag kan ta den. Om inte du ska den, Wille. Nej, nej. Jag har ju en SCAR så. Nej, jag har också SCAR och, så att, och en SKS så att jag är nöjd. Ta den. Fan, ingen väst. Är det här huset, Patrik?
En till SKS. Jag ligger nu rätt i hjälm om någon vill ha. Nu har jag 256 om någon vill ha. Hittar jag i första huset. 189. Jag har en cheekpad och flash hide SR. Här är en M4 också. Cheekpad vill jag ha. Bakstock Patrik är till M4. Jo. Gatka är ju bra. Jag skulle också kunna ta en bakstock om man hittar någon. Jag ska hitta en åt den. Jag droppar ut min angled foregrip för den är väl ingen som vill ha. Två krukar på mig. Du vill ha cheekpad och flashhider. Det ligger där du ville. Flashhider har jag, ja. Cheekpad kan jag ta. En ett. Väst spelar ingen roll vad liksom. Här uppe ligger det jättemycket 45 ammo. 45? Ja. Om du kör vektor. Nej, jag har M4. Jag bytte ut min skar mot M4. Här har vi en motorcykel. Ja, den rör jag inte. Jag kan inte köra skiten. Vi är ju nära så att det är väl. Vi får hålla koll lite till vänster om oss. Kan vi loota lite där också? Eller har vi så vi klarar oss? Det är mest meds. Jag har bara 2 first aid, 6 bandage och 3 boost. Det heter en adrenalinspruta. Ja, det har jag. Det räknar jag som boost. Uber boost. Dock har jag en liksom trasig level 1 väst. Ja, det måste vi ändra på. Där uppe har du huset. Nu kommer cirkeln då. Jag kutar in, ja. Gör det. Så kutar jag och tittar efter väst. Ett sex scope. Nice. Det ligger en ett väst någonstans, för fan. Helt jävla hus. Skott framför mig här. Nej, inte det. Hittar du någon väst? Nej. Det är helt sjukt, inte jag heller. Gör den här ont så? Ja, den gör ganska ont. Den här kan man, hinner man igenom. Level 1 hjälm. Ingen väst. Här får klara mig utan. Nej, ingen väst här heller. Jag tur med nästa zon i alla fall. Hopp. Skott till vänster, vid Patrik typ. Jag vet inte fan vart det kan vara, det kan ju vara där. Där någonstans. Det är mycket folk och väldigt liten. Ja, klart George Bull, det är därför. Dropp rakt över oss, kom igen. Snälla. Hör en bil. Åh, den kommer droppa rakt över oss. Nej. Ah, tror de är det där komplexet där borta. Silencer SKS, mini 14 kanon. Kan de komma från berget där uppe? Eller det du vill? Mm, jag är här, men de kan komma. Låter som en bil någonstans. De kan ju fortfarande gå bakom berget ju. Hopp, det är folk här uppe. Berget. Kommer du neråt? Om jag ska jag komma ner? Ska vi inte gå upp och plocka dem? Ja, zonen kommer. 15 sekunder. Jaha.
Zonen är utan, eller berget är utanför. Han är framför mig här. Jag kommer ner från berget här. Hopp, jag blir beskjuten nere från stan tror jag. Ja, och de är i det där komplexet. Den bula träffar sen. Så skjuter någon annan på dem, som tror att jag är med det teamet. Jag har inte sett någon där uppe från berget. Nej, jag hörde en silencer sköter. Nej, jag har blivit upptäckt. Var Patrik? Ja, de är där jag har markerat. Två pers. Helvete, jag är utanför. Är det någon berget eller? Är det gula huset? Fönstret. Lilla huset. Ja. Sen, jag ser. Han har sett mig. Stefan. Ja, Stefan. Taket. Stefan. Oh, så har de tur med så. Ja. Smattrar är nog för jävligt bakom mig kan jag säga. Träffa han inne i huset. Ja, jag med. Eller kanske var du. Ja, min var klockren. Jag hade den mitt i brick. Den där måste vi ha döda, för de sitter bra till. Vart sitter den andra då? Du smäller bakom. Ser han, eller? Ja, båda är vid det huset nu. Det gula. Nej, det är en i den stora också. Ja, då är de tre fan. Ja. Jag träffar han inne i stora huset med. Han är i fönstret till höger där. Nu är han till vänster. Fan, han missade han precis. Det är två i det oj, stora huset. Hur kunde han se mig den jäveln? Träffar han headshot igen. Får du upp Patrik eller? Kommer Patrik. Taket är han igen. Har du meds eller? Ja. Och snart kommer de skjuta från andra håll också. Säkert. De lär nu på meds snart. Vi är skjuta som idioter. Oh, nej men vad fan. Titta ut igen. Titta ut igen. Titta då, din dumma jävel. Nej, jag träffar precis i kanten. Ja, då är han i huvudet nu. Nu måste jag träffa han. Så, nu är han nere. En av dem. Jag ser vet inte andra. Vem det var som. Han är i huset där. Högra fönstret. Ja, nu springer han. Ja, nu kommer zon också. Mm. Du rushar Patrik. Man tar det jävligt lugnt. Mm. Jag blir beskjuten från höger. Åh, oh, jag med. Aj, fan. Jag blir skjuten från alla håll. Nej. Han är låg, men ja, det var ju tråkigt. Nej, bara så. Kuken. Ja. Oh. Överallt. Ja. Han är på taket där, det är broilers. Men... ja, bra, du fick upp han. Ja, där vart det. Oj! Nej. Alltså, vilka campers. Dog ni allihopa? De har ju sån ja. Tur med zonen också, mm. Det jag förstår. Men mycket meds hade de där. Jag tyckte jag sköt ut hela jävla tiden. Ja. Jag tror, jag hade fyra headshots hade jag. Mm. Och de går inte ner. Han hade inte level 3 hjälm. Nej, de har två hjälm. Ingen gick sönder. Ingen hjälm har trasig. Jag fattar inte. Vår vanliga tur. De som sköt mig bakifrån där, de har ju, vad heter det, AVM. Någon dödade mig med M24. Ja, det är polaren hans var M24. Jag tittar på nu.
fan alltså. Varför får vi aldrig någon tur med zonen? Ja, en till sen är det... Måste jag upp med dig. Ja, skulle du dra på? Ja, jag ska ju upp om 6 timmar så. Försöka sova lite. Och jag ska också söva. Ja, då lägger jag mig med. Men tack för ikväll. Tack för ikväll. God natt, god natt. God natt. God natt.